Som du sa precis, jag ska prata lite om hur vi på, eller hur jag på Komvux jobbar med digital kompetens inför trygga digitala nationella prov med utgångspunkt i något som jag har valt att kalla för digital trygghet. Och det var väldigt bra att Kristina sa pratat mycket om det här med liksom internetsäkerhet och liksom säkerhet inom digitalisering generellt, för det är inte det jag menar med digital trygghet. Jag pratar mer om den här grundtrygghetskänslan av att arbeta digitalt generellt, så det var bra att hon gick igenom det. Men som sagt, Max Wallbom heter jag och är gymnasielärare i grunden, men jobbar som IKT-pedagog på Komvux Campus Risbergska i Örebro. Och jag kommer som sagt idag prata om digital kompetens inför trygga digitala nationella prov, eller då nyckeln eller nycklarna inför digitala nationella prov som vi har valt att kalla det. Att få igång, alltså att implementera ett system, ett fungerande system för digitala nationella prov, ett jättestort projekt som har involverat jättemånga i vår personal här på skolan. Och om vi tittar på oss så har vi liksom IT-samordnare, administrativ personal, chefer, rektorer och annan typ av ledning som kanske jobbar mer med de praktiska och tekniska förutsättningarna för de digitala nationella proven. Och det kan handla om allt från datorer, elevkonton och lokaler och allt runt omkring. Och det finns mycket att säga om det, men jag kan egentligen bara prata utifrån min del, så det kommer jag göra idag. Och det handlar främst om att förbereda lärarna. Och även till viss del eleverna. Ingen har ju faktiskt provat Skolverkets verktygen, så det är svårt att säga hur det kommer fungera i skarpt läge. Men med de förberedelser som vi har gjort så vill jag mena att nyckeln eller nycklarna till fungerande digitala nationella prov från mitt perspektiv handlar om den generella digitala kompetensen och vikten av att skapa en grundtrygghetskänsla hos lärarna. Om kort info om skolan, bara så att vi får lite kontext, så är det handlar om kommunal vuxenutbildning och med skolformerna grund, gymnasiet, SFI, yrkesutbildningar, lärvux. Vi är cirka 180-200 fick jag höra igår. Det är lite oklart där hur många vi är, men runt 200 då, lärare. Cirka 7000 elever under ett år. Cirka 3500 på daglig basis. Och nu ska inte, gör inte alla de här eleverna nationella prov, men det sätter lite i perspektiv med att man jobbar med annat än bara digitala nationella prov. Och mitt arbete med de digitala nationella proven har jag valt att koka ner i tre ledord kan man säga. Och det är då trygghet, förebyggande och information. Och de här, det finns ingen liksom specifik ordning för de här. Det är mindre viktigt, men jag tänkte ändå börja med det som jag har valt att kalla för trygghet. Och det pratar jag om utifrån min syn på själva begreppet digital kompetens. Nu har vi redan fått en väldigt bra förklaring och syn på det av Kristina, och det är också skönt, för jag ska inte prata jättemycket om det, mer en liksom snabb briefing. Och som vi har hört så är ju digital kompetens ett väldigt brett begrepp, och den generella digitala kompetensutvecklingen är liksom en levande process som ser olika ut för alla, och det kräver verkligen sin tid. Digital kompetens är på sätt och vis ett liksom svårdefinierat begrepp, eftersom beroende på syfte och sammanhang inte riktigt går att mäta vilken nivå av digital kompetens man behöver besitta för ett särskilt ändamål. Att den som kan mest är bäst tycker jag inte stämmer utifrån min erfarenhet, då en liksom gammal systemvetare eller webbdesigner som har sadlat om till att bli lärare bedriver inte nödvändigtvis bättre digital undervisning än en lärare som inte alls har den typen av bakgrund inom IT eller digitalisering. Men den här då fiktiva systemvetaren slash läraren har kanske en stabilare grund när det kommer till att arbeta digitalt.
vilket innebär att de digitala trösklarna blir lägre och att den känner en större digital trygghet och frihet. Och ju tryggare man upplever att det är att arbeta digitalt, desto mer självgående blir man. Man lär sig på egen hand och man blir friare i sitt digitala tänk, vilket gör en mer kreativ. Hög nivå av digital kompetens kan absolut innebära att man har stor digital trygghet, men låg nivå av digital kompetens behöver inte betyda låg nivå av digital trygghet. Digital trygghet byggs upp av flera saker och det handlar väldigt mycket om hur organisationen ser på digitalisering, och det tänkte jag prata lite om nu. Och då övergår vi till förebyggande. Det är någonting vi jobbar väldigt mycket med här på skolan. Vi kartlägger allt ifrån digitala behov och frågor för stunden, samtidigt som vi med utvärderingar och vår digitala handlingsplan försöker sia om framtiden för att kunna göra övergångar som då exempelvis digitala nationella prov så smidigt som möjligt. Vi jobbar med långsiktig planering, vi gör upp en tidsplan för hur och när saker behöver implementeras och hur de ska prioriteras. Digitala nationella prov och digitala prov generellt har vi exempelvis smugit igång med redan för 5-6 år sedan med olika typer av verktyg som det var före min tid, men som jag ändå jobbar med idag. Det är viktigt att veta vem som ansvarar för vad, alltså att det finns en tydlig arbetsfördelning, inte minst för att lärarna ska veta vem de ska vända sig till, men också för att de här olika processerna ska fungera, på vara välfungerande helt enkelt. Om det är IT, IKT, elevsupport eller lärare, förstelärare, lagledare, vad det nu kan vara, rektorer. Men något som jag har känt är kanske det viktigaste av allt, det är att tid ges från närmsta chef till att kunna att ge lärarna tid att lära sig det de behöver. När det kommer till digitala nationella prov har vi till exempel jobbat ett bra tag med exam.net, om det är någon som känner igen det. Och här har vi hållit i workshops där vi går igenom hur verktyget och allt runt omkring fungerar och tillsammans med lärare successivt utvärderat vad den här typen av provsituation kräver av lärare, elever och övrig personal. Och sen har vi utgått från det i vårt fortsatta arbete. Vi jobbar även med individuella introduktioner för nyanställda där de får en överblick kring våra olika digitala verktyg, bland annat då Exam som vi jobbar med. Jag har skrivit lyhördhet här som ett litet ledord där det är viktigt för, ja, men kanske framförallt mig då, att lyssna på lärarna och även eleverna, vad det är som behövs, och känna av behoven som cirkulerar, för de förändras ju i och med att elevgrupper förändras, men även våra digitala verktyg. Den sista pelaren här då har jag valt att kalla för information. Och om vi tittar först på kommunikation, jag har valt tydlig kommunikation. Alltså vad förväntas man kunna som lärare? Det är viktigt att den informationen kommer ut och att vi då, eller ja, organisationen, hur ser vi till att alla får lära sig det de behöver? Om vi tar digitala nationella prov så är det ju dels kunskap om själva provverktyget. Men som Kristina konstaterade förut, att lära sig en plattform eller ett verktyg, det är ofta inte det svåra eftersom de förändras och blir väldigt enkla. Men det är väldigt mycket runt omkring en provsituation. Och det kan vara allt från bokning av datorer, lösenordshantering för elevkonton, olika typer av eventuella haverier som måste kännas till och kunskap i hur man löser dem. Ett digitalt prov ska fungera som vilket prov som helst. Eleverna ska kunna fokusera på provet och inte något annat. Och det gäller ju även till viss del lärarna. Och vi har som sagt redan påbörjat det här till viss del. Men även många andra typer av prover har blivit digitala. Och jag har väl främst idag kanske pratat mer om hur viktigt det är att lärarna lär sig det här. Men
Även eleverna måste ju få en chans att prova på det här under terminens gång för att få en brygga till det som kommer vara fullskaliga digitala nationella prov. Och där har vi som skola ett stort ansvar att se till att digitala prov utförs med samma självklarhet och kunskap som ett traditionellt papper- och pennaprov. Ett exempel på ett sånt här upplägg kan se ut att jag eller läraren bokar in en workshop med antingen individuellt med mig eller med en grupp med lärare. Vi går igenom provverktyget, hur man skapar prov, vad de olika inställningarna och hjälpmedlen, hur de fungerar. Lärarna får sedan ansluta till ett prov som elever och får i realtid då se hur det ser ut både för läraren då som är jag i situationen och som elev. Och där går vi igenom olika typer av haverier som vi har identifierat sedan tidigare, som vi har kartlagt och utvärderat, hur man löser dem. Lärarna ställer såklart frågor kring den här processerna och sen bokas en ny omgång in innan provtillfället då med eleverna där de får testa på. Ja, ni vet hur det är, alla har ju olika typer av datorlösningar, men det är liksom logga in, man ska godkänna 1000 saker på nätet och i webbläsaren och allt vad det nu kan vara. Man får testa på att ansluta till prov, använda de hjälpmedel som eventuellt behövs, skriva provet, lämna in, återansluta vid eventuella haverier. Och sen vid ett faktiskt provtillfälle brukar jag vara med främst vid uppstart. Det är ofta då lärarna känner sig som mest stressade. Se till att allt kommer igång, men sen brukar jag lämna strax därefter. Om det inte är första gången för en lärare som känner sig orolig, då kan jag stanna kvar ett tag. Vi jobbar ständigt med att hålla våra informationscentraler uppdaterade. Vi har till exempel en landningssida för vår skola på det kommunala intranätet där information och guider publiceras och revideras successivt. Sen är det då viktigt att information om digitala nyheter kommer ut i god tid så att alla berörda parter kan förbereda sig för alla olika förutsättningar, framförallt här på Komvux när vi har så många olika skolformer. Samt att då information och kommunikation sker från båda håll. Jag och andra som jobbar med IT behöver få in information från lärare och elever för att förstå hur de här olika processerna fungerar och vad som inte fungerar. Därför är det viktigt med olika typer av samverkan och att man bygger goda professionella relationer över arbetsområdena. Ja, en liten sammanfattning då. För att skapa digital trygghet behöver man då arbeta förebyggande och med tydlig och även frekvent och uppdaterad information. Och det här tar tid. Det måste få ta tid. Det är det jag påpekade förut, att liksom tid måste till det här måste avsättas. Och det måste alla chefer och rektorer vara medvetna om. När vi började med vårt arbete med digitala MP och andra digitala prov så startade vi processen då med en mindre grupp lärare som alla var rätt trygga i sin digitala kompetens. Och även om provverktyget i sig inte krävde särskilt mycket så var det då flera faktorer som spelar roll. Och det var allt jag nämnde förut, och allt från teknikstyr, lösenordshantering och elever med frågor kring det digitala. Det är väldigt många saker att hålla koll på. Och där behöver man då etablera den här grundtrygghetskänslan. Och som sagt, det tar tid. Och trots att de här lärarna ändå har varit rätt trygga i sin digitala undervisning generellt, så har det har varit allt annat än problemfritt. Det har krävt mycket resurser till det här. Och ju lägre känsla av digital trygghet, desto mer stress och problem. Och lärarna ska inte känna sig stressade inför nationella prov utifrån det faktum att de är digitala. Stress inför prov och nationella prov, det är nog svårt att arbeta bort. Men man ska inte känna sig stressad enbart för att det är digitalt. Och det är väldigt viktigt att försöka arbeta bort. Och efter att ha utvärderat och försökt problemsäkra tillsammans med lärarna har vi successivt utökat våra provgrupper. Och nu kan vem som helst på skolan boka ett digitalt MP i vårt bokningssystem. Och där kan man då önska stöd av mig, och då kontaktar jag den läraren som skickar förfrågan och bokar in en sån här genomgång som jag berättade om förut. Och där får läraren även liksom verktyg och tips på hur de ska förbereda eleverna för de här provtillfällena.
Och sen är det ju så att nationella prov sker ju inte liksom varje vecka. Och det vet vi alla som är lärare att man måste repetera för att lära sig någonting. Så det är viktigt att man under terminens gång håller de här kunskaperna uppdaterade både hos sig själv och i elevgruppen. Så det behöver repeteras. Det var allt för mig egentligen. Jag hoppas att ni har fått med någonting begripligt.